glad jag blev att du vill ha min sminkös. Får jag få ha din sminkös under hela julen när du spelar? Det är premiär 7 november va? Mm. Och så 10 kvällar måste du kunna vara här. Maximteatern? Ja. Vad heter föreställningen? Nästan 20 år på scen om man avrundar upp. Gud vilket bra. Och då behöver du sminka mig varje. Det gör jag. Varje kväll. Du kan sådana stäng mun tror jag faktiskt. Ja. Och så bara, och så tar du bara. Och då är det också. Ja. Det kommer vara fullt med folk förstås. Ja, det har jag själv. Jag har aldrig sminkat för mig, men alltså jag, alltså det skulle vara så jävla kul, för då kan vi hänga tillsammans. Ja. Och så liksom, gud. Och nu får vi kolla in i kameran och verkligen säga då, så vi inte glömmer. Så alltså, välkomna till Maximteatern, premiär 7 november. Och Petra kommer vara i kulissen, hon är ändå här liksom. Och tack så mycket. Jag får vara med, Shirley. Tack. Vi ses. Hej då. Det kommer att.